Kameran går! 1, 2, 3. Det var någon som skickade ett brev. Det var någon som knackade på dörren. Oh yeah! Oh yeah! När jag satt i mitt rum och gjorde läxorna själv, var det någon som knackade på dörren. Jag sa kom in, du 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 du. Han kom in, du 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 du. Han frågade mig om jag ville bli en tjej. Jag sa nej. Jag sa nej. Jag är en helt galen tjej och passar inte dig. Om det var vi två skulle jag gå. Nej, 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 nej. Jag är en helt galen tjej och passar inte dig. Alla tjejer som man killar, de blir helt kokobäng. Vi hade en och vår tjej, hon blev helt kokobäng. Hon glömde bort vår tjej. Jag är helt galen tjej, jag passar inte dig. Jag är helt